Hej, jag heter Kalle Karlsson och jag kommer från IKEA. Nej, jag heter faktiskt inte det utan jag heter Per Furumo och arbetar med talarträning, retorik, presentation. Jag brukar använda mig av Kalle Karlsson lite nu och då när jag ska demonstrera lite olika saker. Så vi tar det en gång till. Hej, jag heter Kalle Karlsson och jag kommer från IKEA där jag bland annat arbetar med marknadsföring. Bla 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 bla. Lät det här konstigt tyckte ni? Jag tror faktiskt inte att ni gjorde det. Och varför då? Jo, för att jag står på en scen. Alltså, och den där scenen, det kan vara vad som helst. Det kan vara det sketna måndagsmötet. Det kan vara den digitala presentationen. Det kan vara något annat mindre eller större sammanhang. Och när vi gör det här, när vi är i de situationerna, då kan vi förstärka mycket mer än vad vi tror. Det blir inte fånigt, det blir inte konstigt. Det här är djupt nedärvt hos oss. Sen vi stod på klippavsatser, sen vi förde tradition och kultur vidare runt lägereldar. Alltså rösten i samspel med kroppen är ju det mest ursprungliga och grundläggande av alla kommunikativa verktyg och alltjämt vårt viktigaste. Om jag däremot hade varit på ett mingel och Kajsa Nilsson kommer fram till mig och säger hej Kajsa Nilsson och jag svarar med Kalle Karlsson och jag kommer från IKEA, då hade det varit skitkonstigt. Grejen är att när någon står på den där klippavsatsen, då har vi som mottagare helt andra öron. Oj, vad vi kan förstärka mycket för att nå över rampen, för att gå genom rutan, etc. etc. Och kom ihåg det, jag säger det en gång till. Det blir inte fånigt, det blir inte överspel. Det blir bara ännu vassare kommunikation i det skarpa läget.